Rektangelns längd är 10 cm längre än dess bredd. Bestäm hur långa sidorna i rektangeln är om dess area är 80 kvadratcentimeter. Så här börjar jag med att rita upp en rektangel så här. Där jag har en längd som är större så där, än bredden. Så. Och så sen den här längden, är 10 cm längre, så den här är x plus 10. Och den där är x och vi har enheten centimeter där. Och sen i den så skriver jag arean är lika med 80 centimeter kvadrat. Sådär. Så där. Så arean här då är ju längden gånger bredden. Så x parentes x plus 10. Jag tar bredden först gånger längden därför det ser lite snyggare ut så här. Och Det här ska ju då vara lika med 80. Och Sen så löser jag den här ekvationen som jag får. Jag multiplicerar in x på vänstersidan så får jag x i kvadrat plus 10x är lika med 80. Subtrahera med 80 på båda sidor så får jag x i kvadrat plus 10 x minus 80. lika med 0. Och helt plötsligt har jag en ekvation som jag kan lösa med hjälp av pq-formeln. Så jag tar och börjar med den. x är lika med halva koefficienten för x med ombytt tecken. Det blir minus 5 plus minus kvadratroten ur. Sen 5 i kvadrat plus 5 i kvadrat är 25 så jag får att x är lika med minus 5 plus minus kvadratroten ur 25 plus 80. Och 25 plus 80, det blir 105. Så x är lika med minus 5 plus minus kvadratroten ur 1, 0, 5 Sen så tänker jag mig för här. Vad gäller? Jo, jag får att x eh, måste vara större än noll. Alltså x måste vara större än 0. För är x 0, ja då är den längden 0. Och det är ju inte rimligt. Och det är inte rimligt att längden på en rektangel är negativ heller. Utan x måste vara större än 0. Då får vi ett svar här. Jag får att x är lika med minus 5 Plus kvadratroten ur och Om jag låter det här värdet var minus så blir det minus 5 minus kvadratroten ur 105 Och det är inte rimligt. Så jag, jag löser inte det utan jag skriver bara det här svaret. Och sen räknar jag ut vad det är. Minus 5 plus kvadratroten ur 105 Det blir i decimalform 5,246. Om vi tar två värdesiffror så skriver jag att x är ungefär 5,2. Och Då är den andra längden då 10 cm längre. Så eh, Vi skriver då att längden blir då 5,2 plus 10. Är lika med 15,2 cm och bredden är då x som är 5,2 cm. Så där, där har vi vårt svar då. Längden 15,2 cm och bredden 5,2 cm.